Den här ekvationen har lösningarna x lika med 0 och x lika med 5. Bestäm värdet på a. Och Här så ser jag att jag har två stycken termer x i båda termerna. Så Jag löser ut, jag bryter ut ett x här. Så får jag att x parentes a gånger x minus 20 då är lika med 0. Och Om jag sätter in x-värdet 0... Så får jag noll här. Då blir det noll gånger någonting här. Så blir det a gånger noll. Det är också noll. Så här inne i parentesen har jag minus 20. Men det spelar ingen roll här för det där är ju noll. Men det andra x-värdet x lika med 5, Det är ju lite mer intressant. För x lika med 5 ska ju också göra att resultatet blir noll. Det vill säga parentesen här måste bli noll. Så x lika med 5 ger att A gånger X förlåt a gånger x och xet var ju 5. Xet var 5 Så A gånger 5 minus 20 är lika med 0. Addera, fem, eh, addera 20 på båda sidor och flytta femman före A. Så får jag 5A är lika med 20. Dividera med 5 på båda sidor så får jag att A är lika med 4. Sådär, så svar. A ja, lika med fyra.